Då är vi på väg mot de norrländska skogarna. Och vi har precis hamnat i en stor jävla kö. Klassiskt. 19 timmar. Ja, 18 kanske. Ska göra det på ett bräde. En sover, en kör, en kör, en sover. Så det gäller att hålla koll på renarna. Och älgarna och björnarna. Så att vi hoppas på att vara framme imorgon runt lunch. Och sen är frågan om vi ska lägga oss och sova eller om vi ska börja fiska direkt. Så fiska. Jag tror att vi börjar fiska direkt. Så länge vi pallar. Det är egentligen resan som gör att vi blir trötta. Men vi har ju 10 flak clean drinks där bak. Så att tröttheten kan vi nog trolla bort. Halv tre på morgonen. Snart i Sundsvall. 7,5 timme till. Sen när man kommer längre upp i landet så är det fan viktigt att tanka så mycket man kan. För att till slut så finns det inga marker kvar. Fortsätter vi. Riktig b***. Så får man säga. Riktig mes. Ja, har vi krigat oss igenom snart 1700 km. Vi har 131 km kvar till målet. Nu är det täta skogsvägar hela vägen. Nu är vi inne i älgland, slash björnland, slash renland. Slash jedland. Så att det är nu det händer. Nu ska vi vara försiktiga, sista biten. Du kommer höra det ljudet igen, men då är det möjligtvis ditt spår som knäcks. För att du drar en sån jävla 20-plusar. Det är så. Ja, det kommer imorgon. Dagen kommer. Dag 1 i Norrland. Tillsammans med Nordic Fresh Bottle Experience. Och såklart Sebbe. Nej, de skickar inget vatten. De skickar inget vatten. Det är inte bra. Eller? Ja, vi har dem ju mer spridd. Men ja, du vet hur de säger, när det inte skickas vatten, då skickar man beten rakt i flabben. I Norden ska jag på topp! Ja. Topp är den! Du får fan en femma för den. Fy fan alltså. Nej, men varför väntar vi oss? Ja, eftersom vi har nolltapp. Idag så förväntar vi oss att fisken är utspridd. Vi kommer nu få köra runt och leta efter dem. Ja, vi får jaga lite yta. Precis. Idag. Som det ser ut nu så kommer vi bedriva största fisken. Kan ni le lite för helvete? Vi är seriösa människor. Exakt. I alla fall så har vi har rätt vindar, vi har rätt väder. Och vi har rätt sällskap. Och vi har rätt sällskap. Det är väl det enda som behövs. Ja, många sa det i alla fall. Tack så mycket. Tack. Vi... Sällskapet är beklagligt. Nej, men som sagt... Skulle han vara med här? Nej, alltså, han har inget med det att göra. Alltså, fiska handlar ju inte om att få fisk, det handlar om att ha trevligt. Ja, exakt. Så sa jag riktiga luffare. Så att, nej, men vi kör. Ja, vi kör. Jag börjar med en sån här. Gators nya jurk. Ska vara riktigt jävla lätt... Oh my god, alltså det var långt, det kan vara som att det är. Så pass. Dra, och det var ju fan enormt. Dra åt helvete. Helvete! Det gick snabbt som fan, det jävel i helvete. Den är inte stor, men den är liten. En utifisk, potentiellt. Nej, ska jag hova en tyckte du? Alltså jag orkar nog inte ta honom. Nej, han är för tung. Nej, det är nog en kort, potentiellt en väldigt, väldigt smal 90 eller en ute. Ja, det är en bra fisk. Den där var, den var ju fan fin. Det är fan, det är en 90. Fan.
Ja, det gick ju snabbt, helvetes jävla getorjörk. Alltså, gav ni mig det sämsta betet? Jag kastade också ett kast, men fick ingen. Ja, vad säger man? Getorjörk, tredje kastet. Red Devil. Även kallat Red Devil Jarn. Heter hon inte Hellboy? Hellboy heter hon. Skitsamma, Red Devil, Hellboy. Hej. Kärt barn och många namn. Oh, fy fan, vad vatten inte kallt. Helvete! Det är fan en superfisk. Det är fan, det var ju riktigt fin fisk. Någon matbräda? Jag bara får se, bara för att någon indikation. Ja. Jag sa 95. 100. 100, prick 100. Idag grabbar, vi startade dagen med höga förhoppningar och det tog faktiskt inte särskilt lång tid förrän det smällde på. Var det du som tog första? Tog första fisken, det är 100 fisk. Kortare på drog han en 98 och kortare på drog faktiskt Danne en 100 fisk till. Väldigt tjock, nu närmare 7-8 kilo. Så att det började ju väldigt bra. Så nu blir det lite mat, lite vildsvin. Lite grönsaker, lite pita, lite tzatziki, lite såsor. Vad är det vi serverar idag då? Idag kör vi kör en vildsvinskebab med tzatziki, ananas, mango, salsa, pitabröd. Lite purjolök och lite paprika. Det kommer bli magiskt. Norrland äger. Vi har ju nött på oss in i helvete. Vi har... Förutom att vi har ett lunch i 2 timmar typ. Vad skrattar du åt? Vi har ändå en decent topp 5 på 102, 100, 100, 98, 98. Så det, alltså, det har ändå kommit upp helt okej fiskar. Kanske inte vi vill nå upp där mot 110 plusarna. Men vi älskar att fiska stort. Och det ville vi egentligen göra. Vi har fiskat med bulltis vid sten. Ja, gator. Gator stort. Men det slutade faktiskt med att vi skulle... Annars chefen här har satt han på det här arbetet. Ett abborrebete. Och det tråkiga med det där är att det faktiskt funkar. Smack-a-lackers, 102, boom. Så då tänkte jag, fuck, jag ska göra samma sak. Boom, 70, boom, 80, boom, 98, what the fuck. Men vi hoppas på att de slänger på lite mer vatten. Ja, det är söndag, de har noll tapp idag. Så är det. Så att imorgon trycker de på mer vatten. Så är det. Med kraft imorgon, ja. På större beten. Ja. Det smäller ordentligt. Det hoppas vi. Mm. Så att man inte riktigt bryr sig om de här små betena. Att de vill växa upp och bli som vi, riktiga män. Skånska män. Nej, men så att, för att avrunda. Vi... Imorgon fiskar vi inte med honom och det är jävligt skönt. Imorgon är Linus här. Då kan vi potentiellt fånga stor fisk. Sen kommer Daniel tillbaka och då... Nej, jag skojar bara. Det blir bra. Imorgon kör vi igen. Vi ska bara sova för vi har sovit 3 timmar idag. Vi är extremt jävla trötta. Postlor har somnat typ 3-4 gånger. Så att det blir liksom ingenting av det. Varje dag så ska vi slå 500 cm. Idag ligger vi prick på 500 cm på 5 längsta. 35 kanske. Gäddor upp i båten. Yeah, 10 var, 12 var, ish. Så att ja, det var trevligt. Imorgon hoppas vi på att de stora hugg. Så kör vi.
Dag två i Norrland, Lappland, med Nordic Freshwater Experience. Och idag kör vi med ingen annan än myten, legenden, Linus Nordsell. Mm. Han är inte bara en gammal modell här i Lycksele, utan han är också fiskegård. Nej, det är så. enligt myten så drar han betydligt större fisk än Danne. Så är det. Mm. Så att, ja, idag ska han ju få leva upp sitt rykte. Jag tänkte vi ska ta och fara och plocka några på några intressanta ställen idag. Det är nice. Så att, Danne, om Linus lyckas bättre än dig, så vet du vad som väntar sig. Det blir ingen mat imorgon i alla fall, det är en sak som ska säga det här. Då får jag köra imorgon. Men vad ska vi köra? Vi ska köra djupt antar jag. En eller tio. Så vi ska fiska ganska brant alltså. En djup vita bara. Som sagt, igår fick vi 500 cm på fem längsta. Idag måste vi slå det. Och fem fiskar? 500? 500. Det räcker med tre. Bra! Nu snackar vi! 145 plus per fisk, helvete! Mycket bra. Men så alltså, vi kör. Letar och letar stor jävla fisk. Sen kör vi... Norrland Alien. Lite frukost. Vi tror att dimman ni kan se i bakgrunden är den som spökar lite just nu. Vi har haft lite fiskar upp men inte det vi söker. Linus här hade en lite bättre fisk, 85 typ. Mm. Men nu ska vi byta område och hoppas på att de sydliga vindarna som kommer nu vid 9-10 tar bort dimman. Så att vi kan fiska utan spöken. Och då ska vi nu dra något riktigt stort. Det är det vi hoppas i alla fall. Ännu högre åt den här. Helvete, den kom från ingenstans. Det är så oförtjänt! Batshunti! Kolla på den fisken! Mjölke! My god. Det är helt sjukt. Alltså, du fattar en sån tur han har haft de här åren. Åh, den var ganska fin. Det är 8-9 kilo. Han har gjort så sjuka saker det här året. Packar ner, ett kast. Det är bara löjligt. Helvete. Kolla på det huvudet. Ytterligare på en liten del av älven för att käka lunch. Förmiddagsfisket har varit väldigt svårt. Som ni kan se här bakom mig så är det extremt tät dimma. Som vanligt så stämmer inga prognoser. Det skulle vara dimma på morgonen. Men den håller kvar sig och det blir faktiskt tjockare och tjockare. Så fisket kommer nog vara väldigt knepigt idag, tyvärr. Men vi har planerat en riktigt bra lunch. En vildboja som kommer att vara utöver det vanliga, speciellt i skogen. Så att nu kör vi. Idag så har vi hittat på en riktigt rolig grej. Vi kör vildsvinsryggfilé som en hamburgare på ett briochebröd med dressing, cheddarost, lite grönt äpple
chili, marinerad bacon och picklad lök. Exakt så ska man göra när man fiskar. Vi har käkat lunch. Vi är extremt mätta och det har ju varit sjukt trögt hela förmiddagen. Så att nu har vi tänkt om lite och vi har hittat en plats som vi tror kan leverera lite. Och så är vi framme på platsen nu. Så nu ska vi stå ta. Då var vi framme på platsen. Då är vi framme på den nya platsen, så nu får vi hoppas att det levererar lite fin fisk. Som sagt, förmiddagen var seg, så nu ska vi ta dem på de stora. Dagen går mot sitt slut och ja, dagen har varit väldigt seg. Dimman lägger sig inte. SMHI, ni kan se upp er på er jobb. För att prognoserna stämmer inte någonstans. Det skulle bli 12 grader och det skulle komma lite sol. Alltså, det har varit dimmigt och som du ser, man ser ju ingenting bakom mig. Det är extrem dimma. Det är som att leva i mjölk. Vad sa man? Kardemumman som summumman? Vad fan är man sa? Summa kardemumman? Summa kardemumman! Summa? Skitsamma. Det har varit sjukt segt. För en liten stund sen så sa vi nu packar vi ihop. Så jag la faktiskt ner mitt spö. Klippte av den här på mitt andra spö. Tog av rullen, packade ner sakerna. Då drar min bror ett extra kast. Och precis innan han är uppe så skriker han fisk! Sjukt nog! Så får han 108. En jävla bonusfisk. Vilket var jävligt bra för den här dagen, för det har varit så jävla segt. Med den faktan så vill jag säga att Linus här, som är vår dagens guide, han lovar oss i morse: ni kommer få ta större fisk än Daniel har lovat er, för jag är en bättre guide. Och ja, med korten på borden så är han ju en bättre guide än Daniel. Alltså det är inte så långt att ljuga. Alltså det är vad det är. Och plus så guidar han upp den fisken under usla förhållanden. Ja. Och det gör han till och med ännu bättre. Ja. Daniel, sa Daniel, imorgon Daniel, så måste du guida upp en 110 plus här. Hej då! Slowly comes the wind so fast, overtakes the valley. Clinging to the earth until spring. Nu är det dag 3, vi är på ett nytt magasin, eller vad vi ska kalla det. En helt annan del av älven, och idag finns det potential för riktigt stor fisk. Mm. Eller hur, Danne? Idag satsar vi stort. 120. Idag finns det möjlighet att Danne faktiskt kan visa att han är en bättre guide än Linus. För det visar... Det har inte marginalerna visat. Är små, men... Marginalerna är väldigt små. Men det finns en möjlighet, men det ja. Finns möjlighet, ja. Vi är ett par minuter bort från första spotten. Så är det. Och där ska det förhoppningsvis vara packat med fisk. Ja, men det kommer vara. Det kommer vara. Så det ska bli kul. Får ni ingen fisk där, då kan vi lika åka. Då kan ni lika åka här. Då kan vi åka. Ja, då åker vi hem till Skåne. Ja, men det var som sagt, det var jävligt segt igår. Sjukt mycket dimma. Väldigt hård dag, så vi har ju tänkt om att byta vatten.
Vi har fått lite vind. Fått lite mer vind. Dimman är borta i stort sett. Dimman är halvt borta i alla fall. Mm. Så att det är varmare idag också. Så att vi kör. Vi maxar. Dag tre, vi inledde en liten, jag vet inte om vi ska kalla det en vik, där det faktiskt var packat med riktigt bra fisk. Till och med Danne sa att får man inte hugg nu så är det, vad var det du sa? Det är helt omöjligt att inte få hugg nu. Och så tog det typ en minut, så hade både Linus och Pierre fisk. Så där var riktigt bra fisk. Vi hade inga direkta megatoppar, vi hade 97 och 94. Fina fiskar, men inte det vi sökte. Sen har vi kommit in här på ett nytt område. Där vi har en vik långt ner som ska vara riktigt, riktigt nice. Men innan det ska vi laga mat. Och vi skulle laga ett par dovhjortshamburgare. Men dessvärre så glömde vi brödet. Det är typiskt skåningar. Så att vi fick hitta på något annat. Så vi ska göra en liten pyttipanna på dovhjortsrygg. Det låter helt sinnessjukt, men det är sant. Så att vi ska se om vi kan skapa något magiskt med det. Så får vi se vad vi hittar på. Men det blir säkert gott. Tredje dagen i Norrland har närmat sig sitt slut. Och hur summerar vi detta? Det har varit svårt. Det har varit extremt svårt. Vi har haft vissa dagar har varit sjukt dimma, så vi har knappt sett vår hand framför oss. Vissa dagar har vi, alltså det var knappt så vi hittat stim i vattnet. Mm. Och det ska vara erkänt riktigt bra storfiskvatten. Vi visste att fisken skulle vara säkert, eftersom vi har hört från många att det är en konstig period, det här året är märkligt och så vidare. Men man tror ju ändå på det eftersom man ska till Norrland. Fick vi bra fiskar? Absolut. Fick ett bra antal meters fiskar. Men absolut inte det som vi förväntar oss. Vi förväntar oss betydligt mer med tanke på var vi är. Men man styr inte över fiska. Vi har haft tre riktigt bra dagar. Vår kameraman Sebastian har gjort ett fantastiskt jobb.
Och guiderna, alltså och, då, Dan och Linus är underbara människor. Och, ja. de håller i en fantastisk guidning här nere. Och ibland går det, ibland går det inte. Ibland vill bara inte ge den. Det är vad det är liksom. Så är det. Och ibland är det hårt. Vi har ätit extremt god mat. Det har vi gjort. Vi har filmat riktigt häftiga klipp. Som du kommer att få se under filmens gång. Va? Detta är slut av filmen. Som ni nyss har sett på filmen. Helvete. Vi är trötta. Vi har fiskat i 15 timmar idag. Det har varit så att vi har, alltså ingen kan komma och säga att vi har fiskat konstant 12-13 timmar om dagen. Från morgon till kväll. Idag vaknar vi 04.30. Mm. Vi har haft timmar där det har gått 4 timmar utan ett hugg. Det har varit hårt. Men som sagt, vi tackar för oss. Vi hoppas ni tyckte om filmen. Så är det. Och glöm inte att subscriba. Ja. Både oss och Tellus Adventures. Och Sabalek Media. Sebalek Media. Sebalek Media på Instagram. Det kommer komma taggar. Så att... Och såklart Nordic Freshwater Experience. Och såklart Team Wesker på Facebook. Så. Och Instagram. Helvete vad mycket ni ska följa. Men som sagt, vi tackar för oss. Så är det tills nästa äventyr. 15 timmar hem.